Nu är det på det sättet att Jonas som senast på SM memorerade en kortlek på 37 sekunder. Ska vi testa nu på tv-tablåer? Just det. Ja, för då är det ettan, kanal 1 till och med 5. Och så är det från 17 fram till midnatt. Och vi säger antingen program och så säger du klockslag, eller så säger vi klockslag och så säger vilken kanal då? Om det finns en kanal som har ett unikt klockslag för en programstart, räcker det om vi säger bara programtiden då? Ja, det funkar. Kan ja. Vi även fråga vad som kommer efter det programmet som vi nämner? Ja, absolut. Det funkar det också. Vi kan ställa lite vad som helst. Ja, herregud. Ja. Börjar du, Linda, får vi se här då. Ja, 23 och 25 på femman. Criminal Minds. Ja, Kriminaler säger jag. Ja, det stämmer. Och vad är innan dess? Innan dess så är det The Big Bang Theory. Klockan 22.55. Vi behöver väl inte ha facit här egentligen, eller gör vi det? Ja, men jag säger så här då. Oj, vänta, ursäkta. Ja. 19.55. Då pratar du om kanal 2, när det går... Panik i byn. Det är en belgisk animerad humorserie. Och det handlar om polisens fantastiska resa den här gången. Ja, vi behöver inte all extra information här egentligen. Jo, men det är ju underbart. Ja. Ska jag ta en också här då? Mm. Då har vi alltså 22.45 på SVT 2. 22.45, då är det en kunskapsdokumentär, Kapitalismens återvändsgränd. Ja, det är riktigt. Om vi skulle säga så här, kan du från klockan 8 fram till 23.00 på TV4 köra vad som finns där ikväll? Ja, då har vi klockan 8 prick då, så är det Drömkåken. Klockan 9 är det Elementary. Klockan 22 har vi nyheterna. Och sen 22.05 då står det nyheter med ekonomi. Ja. Sen 22.30 har vi lokala nyheter. 22.35 sport. 22.45 väder. 23.30 nej, 23.00 till att börja med så har vi Modern Family och sen är till Modern Family. Det räcker. Du, vad menar du? TV2 eller SVT2 17.45. 17.45, då är det utiset. Men hur plockar du fram det så snabbt alltså? Det behöver inte ens tänka ju. Nej, ja, men det är just det med bilderna då. För då tänker man på bilden av den ni säger. Och då ser jag direkt var den är någonstans. Och så vad som hör till den då med tider och allting. Så. Ja, men dessertmästarna då? Ja. Vilken tid, kanal? Det är ju idag på femman 20.00. Ja, och vad ser du för bild där? Då ser jag... Då dels för dessertmässan, då är det en stor tårta. Och sen så för klockslaget 20.00, då är det Nasse, alltså från Nalle Puh, som kastar en telefon på tårtan. Och då är det också, det står också då för att det är en timme, främst en timme. Så då är all den informationen i den bilden. Och den är på en rutschkana. Det verkar nästan svårare att komma ihåg det med Nasse och telefonen. Ja, fast om man bara ser den här bilden tydligt, liksom, om man har en bild för dessertmästarna så ser man Nasse kasta en telefon på tårtan och så ser man det. Och sen när man tänker på tårtan, då ser man det var ju Nasse som kastade en telefon där. Det funkar när man tränar på det. Men du, alltså Jonas, du är ju inte här i någon form för att göra reklam för någonting. Men alltså, om man ska läsa någon bok om tekniken som du håller på med, vad är det för bok? Ja, alltså det finns en bok som heter Memo av Oddbjörn By som är väldigt bra, som riktar sig till, liksom, till de som vill lära sig tekniken. Idris och Guy, han som är ordförande för Minnesförbundet, han har skrivit några barnböcker där man kan lära sig då, där barn kan lära sig minnesteknik. De också, de är väldigt roliga och väldigt bra om man vill få uppmuntra sina barn till det här, så det kan jag också rekommendera. Otroligt spännande, det är ingen idé vi testar mer här, Linda, utan det är 100% rätt ju hela vägen. Du skulle kunna rabbla alla kanaler utan till här. Ja. Ja, underbart. Tack så hemskt mycket, Jonas. Tack, Jonas von Essen är det. Fantastiskt. Svensk mästare i minne.